Varmt, varmt välkommen till Sälj och entreprenörspodden med mig, Michella porter Gordon och som vanligt så står jag på Parea Workspace i Mölnlycke. Ett riktigt, riktigt grymt coworking space för kreativa entreprenörer och tillsammans med företagande.se där du som egenföretagare kan hitta otroligt mycket information som hjälper dig framåt på företagsresan. Idag mina vänner så har vi en riktigt grym gäst. En person som eh, jag har hängt med mycket på LinkedIn. Det känns ju som att man känner varandra trots att man inte gör det på vissa plan. Men han är en av dem som jag anser är riktigt bra på det han gör. Han är genuin. Och han har varit med. Han slängde inte in handduken längs vägen som många gör som hoppar in i det här. Utan han har pushat igenom och kört på. Han har en grym förmåga av att fylla Oscarsteatern bland annat med eh, tusentals deltagare på sina riktigt blutunga event. Och ja, det är helt enkelt en riktigt grym människa att hänga med. Så att eh, extra glad idag att få säga varmt välkommen Alexander Slotte till Sälj och Tack! Kul att vara här. Läget? Det är, det är bra. Det är fint. Det är... Ja, det är... Har vi, ja, vi snö i Stockholm? Ja det Det är bara öser ner. det så? Eh, ja. Vad betyder oh, det när den i säger att det, det, det öser ner? <laughs> är det liksom <laughs> med. två, tre centimeter? <laughs> Nej, det är bara är det här. Ja. Tack. Ja. Vi är här. Ja men härligt. Jag tänker vi ska, vi ska ta oss igenom lite olika grejer och eh, bara prata en hel del om framförallt referral sales. Men innan vi gör det så tänkte jag att du ska få liksom bara berätta för de få, få stackarna där ute som inte vet vem du är. Vad gör du på Vem är du och vad gör du på dagarna min vän? Oj, jag tror det är ganska många som inte vet vem jag är. men eh, eh, jag Alexander Slott heter jag ju som sagt. Eh, är ju vd och grundare för Top of Heart och vi är en sälj och marknadsbyrå, egentligen marknadsbyrå som är fokuserat på att hjälpa företag att Eh, få högre tillväxt via referenser och rekommendationer. Det eh, där har varit mitt nördområde eh, de senaste ja, snart nästan tio åren. Jag har hållit på inom ja, försäljning och marknadsföring och service med fokus på försäljning i 20 år. Eh, men just de senaste tio åren har jag liksom nördat ner med det här området som kallas för referensförsäljning. Ambassadörskap. Det är kärt barn och många namn. Word of mouth. Ja. Eh, Bla bla bla. Det finns hur många namn för egentligen samma typ av grundfenomen. Det vill säga att få andra människor att prata för dig. Eh, och hur får man det att fungera? Eh, det är någonting som jag liksom har nördat mig ner i. Just Vad fick dig att börja med sälj, Alex? Har du, har du reflekterat på det? Nu? Ja, uh, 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 faktiskt. I mean, det, alltså, till saken hör. 2002, 2003, uh, så kom jag tillbaka från USA. Jag var där i några månader. Eh, kände det såhär, Efter gymnasiet, hade jobbat lite granna och sen så kände jag och polaren att vi drog till USA. Vi där ett antal månader. Eh, kom hem därifrån, hade ju då inget jobb, ingenting egentligen. Såhär. Så då var det en kille som sa att Alex kom in här och började jobba hos mig. Och där var ju på resesmöbler. möbler. Eh, så här anrik möbelaffär, de finns inte kvar längre. Eh, men, men de fanns inne på Sveavägen i Stockholm. Eh, och eh, kom in dit och började liksom lyfta möbler egentligen till att en av cheferna sa, men så här, du har rätt bra munläder. Du, du snackar rätt mycket. Mm. <laughs> kan du komma in och börja hjälpa till att sälja? Mm. Men sen när jag sprang runt där i de här lokalerna som var där och, och man passerade du vet, samma glasbord fyra gånger i rad och man skulle liksom putsa av det från damm och det hade inte passerat en kund där, då kände jag så här, nu är det dags för något nytt. Och då var jag tvungen att ta fram tidningen, för på den tiden var det ju liksom tidningen. Så då såg jag en dem på så här, Business to Business. Eh, säljare stod det. Eh, jag bara, vad fan är det där? V2B, det hade ingen aning det ja, svaret, var Men det stod säljare efter. Eh, och, och där egentligen ansökte jag om ett trainee-program och kom in på Smashbank för ett gäng antal år sedan. Liksom. Så att eh, där någonstans kan man väl säga att liksom började min säljbana. Eh, mm. så, här. så det var faktiskt bara tillfälligheter. Eh, mm. kan man det är ofta det. Antingen så kommer det hemifrån eller så är det en tillfällighet honom, som gör att... Äh, vad, vad känner du gjorde att du har stannat kvar i det? För det är ju många som passerar sig, ska man ju tillägga i den äh, meningen. Äh, och så är det ju ett fåtal som stannar kvar och ännu färre som sen börjar lära ut. Vad, vad hände där? De två stegen. Ja, jag, jag tror jag förstod ganska mycket. Det jag gillade med försäljningsyrket liksom, var ju det att så här, det... Det egentligen ingen roll din utbildning, eller var du kommer ifrån eller vad du hade för förutsättningar. utan Du hade liksom ett... Alltså, på något sätt så är det jämnt. Liksom, alltså, alla kommer in. så här, Det spelar ingen roll om du har ja. liksom, tio års akademisk bakgrund. utan så här, Kom in och lär dig ämnet. Och, och jag tycker jag så här, Desto mer lager man liksom lär sig i olika ämnen, vilket mm. jag har lärt mig inom försäljning, då, så här, så från att boka möten som en sak, det vill säga möta människor på dens villkor, vilket är ganska intressant, det är ju så här mellanmänsklig kommunikation liksom man är inne på. Så att försäljning är ju så ett yrke som är så extremt brett. Det är så ja. många saker som faller inom ämnet försäljning. Eh, så att jag har nog bara så här, det är att connecta med människor, skapa värde för människor, det är ju liksom grunden i försäljning och, och det tycker jag är så här grunden i all mellanmänsklig kommunikation och hur vi människor alltid har har liksom verkat. Så för mig är så här försäljning så naturligt. Eller det har blivit det med tiden. Mm. I början var det såklart inte det. Då var det ju sälj den här möbeln eller sälj den här kopiatorn eller vad det var. Mm. Men efterhand så börjar man förstå de där. Hur, hur mycket det skapar förutsättningar för dig själv att lyckas. Alltså det är verkligen en, det, det är ett hantverk och en konstform. Mm. Ja. Men hur, och vad, var du, vad, vad hände när du gick från att liksom jobba med dig själv då aktivt i B2B-spåret till att du ville börja lära ut det. För ofta får man ju lite en aha eller en, en händelse som liksom sätter igång en ny direktion. Mm. Jag vet ju, för min egna del menar jag, men vad var det för dig som fick dig att börja vilja lära ut det här till slut? Då? Ja, men det är lite så här, de här aha-upplevelserna man har själv när man, när man, när man har sålt då, eller inom försäljning och lyckats med vissa saker. Så tänker man så här wow, liksom. och de, de där sakerna att få det andra människor. jag tror att Det är någonstans det som är min drivkraft. Jag tror många andra känner igen sig. att Man, liksom, mm. man väcker ju liv. Man, man, de här, att få se en annan människa få de här ha upplevelserna Det finns ju typ ingenting bättre. När man, mm. när man ser människor liksom verkligen öppnar ögonen och ser saker och ting utifrån ett annat perspektiv. Liksom. och kunna vara med i den perspektiv eller perceptionsförflyttningen det är fantastiskt. Mm. Så att jag tror att det är, liksom, det är en liten, man får en liten serotoninkick där, ändå, på min dopaminkick när man verkligen får andra människor att lyckas. Ja, så det har nog varit det som har gjort att jag bara har gjort det. Sen har jag väl haft möjligheten, tagit chansen till att våga också. För det handlar mycket om att våga när du tar nästa kliv. Även om du kan ett ämne väldigt, väldigt väl så är det ju inte lika med att du utbildar inom det. Nej. Men där handlar ju om att våga också. Det är många gånger jag har ställt mig inför och utbildat Just. personer som är betydligt mycket bättre än vad jag är. Där man känner lite, ja, vad ska man säga? imposter heter det. Ja, men precis. Ja. Ja, det har man också känt många gånger. Mm. Det är en, men det är en del av utvecklingen. Ja, men den är ju intressant. Och, um, jag har ju sett, det är ju två saker som kännetecknar dig. Det ena är ju definitivt uh, referral sales och det ska vi strax in på. Och så har du den här orangea jackan. Då. Vad betyder den egentligen? Nu har du chansen då att förklara det. <laughs> ja! ja, ja. bra för er som inte... Nu borde jag haft med mig den här orangea jackan. Jag har men... inte hängt upp den här någonstans i min hemmastudio som, som ser ut lite som den gör. här. Men, men, ähm, äh, men alltså, om man tittar på... Det här var en... Jag läste en bok, tror jag, av en kille som heter Scott jag. Name, tag Scott kan ni söka. Name, tag Scott. Eh, och det som jag tyckte var intressant det var att han förstod liksom hur vi människor... Han hade ju liksom forskat och studerat liksom hur vi människor liksom är i grunden. Man har tittat tillbaka till hur vi människor fungerar. Och någonting som vi människor är väldigt duktiga på det är ju att urskilja liksom. mm. eh, och se mönster. Och. Det han började göra, att han, han började då liksom utifrån det perspektivet så satte han på sig en sån här name taggen, vad heter det, namnskylt. Ja. Och sen så bara satte han på sig det vid, vid första väntan han hade. Sen tog han aldrig av sig den. Så han hade alltid på sig sin. Och det blev ju hans signum. Liksom. Och han förstod att så fort han hade han hade det på sin liksom Linkedin-profil eller Twitter-profil eller Facebook och så vidare. Och nike på events och så vidare. Och Det där blev ju en sån sak så att folk kände igen honom. Och Någonstans där tänkte jag så här, men vänta nu. Är det någonting som vi människor då, och mönster är viktigt? Och Där vi tog fram då logotyp och sådana saker. så som Ni som har sett min jacka, den är ju väldigt mönstrad. Den har ju massor med codes överallt. Så här. Ingen har ju kunnat läsa alla codes, inte ens jag själv. Eh, och, och Varför det är så? Det är för att det bryter liksom mönstret. Det blir, så här, det blir nästan konstigt för ögat. Det är därför den funkar. Både Liksom på LinkedIn, men också igenkänningen sen när man är på events eller liknande. Så det är liksom en... Jag tänkte ju, är, thank you. någonting som man pratar väldigt friskt om idag, det är just det här med det personliga varumärket, branding, alla de här grejerna. Och ska vi bara ta ett snabbt sidospår på det, så, så handlar det ju väldigt mycket om att nischa sig, skapa liksom en unik plats på marknaden. då. då där igenkänning är i stort sett avgörande om du ska liksom fortsätta vara eh, top of mind i en egen nisch. Eh, på det sättet då. då. Och, eh, och, och, så att det är till dig som lyssnar då, eh, driver eget bolag eller du är, du är säljare för den delen då, då så, så spelar det egentligen ingen roll att, att våga bygga en identitet kring Eh, kring dig en digital identitet och det har ju du lyckats göra med den här eh, grejen då, då tycker jag. Eh, eh, är det någonting som alla har på sig på topp av heart eller är det bara din grej? som ja, Nej, nej, nej. nej alltså, det är en, en teamgrej. Ah, okay. eh, vi, vi är ju nästan tio pers dag i bolaget. Ha, så så fort vi är ute liksom på produktion eller levererar på något sätt, då är det det vi har på oss. Ja. för det, det mönstret som ni ser, det är liknande det mönstret du har på gamla workbooken jag har här bakom mig. Så det är liknande det mönstret. Ja. Och det funkar! Det är det som är, så, det är, det som är liksom grejen, att det funkar. Det där mönstret, det är sånt här mönster som liksom sticker ut och man ser igen. Så jag får ju många gånger, så får jag ju, vänta nu, jag känner igen det här någonstans ifrån. Så, ja ah, det är du som är där. Det, det bara kommer hela tiden. Just. Så som sagt, hitta någonting och liksom se, se till att... Och det, jag tror att det är utmaningen, men det är ju brandingen. Liksom. Antingen någonstans ska man vara superstilren åt ena hållet. Eller vara eller liksom här mängden i mitten liksom, mm. som inte syns. Men det, du måste vara någonstans på ytterkanterna, tror jag. För att verkligen sticka ut. Nej, men det, det tror jag också. Alltså, jag vet ju, och jag kan bara gå till mig själv. När jag gick från och i vara och agera som jag trodde jag skulle. Alltså som alltså Så här tycker nog folk att man ska vara till att... Mm. Fuck it, det här är jag. Liksom, That's it. Mm. Um, take it or leave it, <laughs> det det för, eh, Och det är klart, jag menar... Då får man ju vara alltså Att, att bygga ett brand bygga, kommer ju också kräva att du står på dig. Eh, för Det kommer alltid vara någon som tycker, det kommer alltid vara någon som säger något eller, eller sånt där. Va? Och, eh, och, och där gäller det ju liksom att bara följa sin övertygelse så som jag tycker många gör och inklusive nu allt från det yttre med den orangea jackan till hur ni har byggt upp detta då. Eh, och det putter väl oss in lite direkt i det här då. För du, jag, jag, när jag tänker på Alexander Slotte så tänker jag ju referral sales idag. Det, det, är min, det är min identitet kring dig och ditt brand. Då, då. Sen är jag ju säker på att det finns lager i det med, självklart. Men om vi, vad vi fick dig att nischa dig lite extra åt det hållet? Om vi kommer dit? Nej men jag, alltså, som sagt jag tycker att det har varit intressant, alltså när man jag tror att när man kommer in i ett ämne efter ett antal år så börjar det liksom titta på så här, vad, vad är det som gör att försäljning driver liksom näringslivet det här framåt och så vidare. Underliggande här då kommer man in på det här med kommunikation, mellanmänsklig kommunikation och så vidare. och Så vidare. Så börjar man titta i det här väldigt mycket större skåpet och man tittar liksom eh, bara, nu, nu på väldigt makronivå, så nu som ni, ni som lyssnar och, och hänger med i det här så kanske det här blir väldigt slummigt Men man ska dra det väldigt kort då. Liksom. Jag menar, tittar vi på, på en sån sak som liksom, affärs som vi bedriver affärer idag är ju väldigt väldigt kort tid vi har gjort det. Om vi tittar utifrån en mänsklig historia. Vad vi i alla fall vet, eller någonstans vi, vi gissar oss till så har ju människan funnits här någonstans 10 000 generationer, 200 000 år ish, någonstans där. Vi vet inte ja. riktigt, men ja. ungefär där. Vad är, hur har vi fört affärer som vi har gjort idag? Ja, det är inte så länge. liksom. Det är några hundra år som liksom vi har drivit det på det här sättet. Eller framförallt nu med marknadsföringens intog och sådär där, senaste 20, 30, 40 åren. Alltså, saker och ting har flyttat sig väldigt, väldigt snabbt. Vad jag vill komma till är ju att vad har man gjort innan det? Vad, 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 liksom, vad är fundamentet i mellanmänsklig liksom, där? Det är ju att vi hade byteshandel. Liksom. Vad var det då? Ja men Det är ju förtroende. Det vill säga att du, Michelle kanske har kossar och jag har getter. Eh, jag ger dig en get som är fantastiskt bra och din, din familj frodas. Men du ger mig en kossa som är sjuk. Då kommer jag ju sprida det vidare till mig i, i min by och säga så här. Michel, ska ni inte gå till för där är det. Det här är ju liksom det underliggande förtroendet vi har, har liksom byggt upp. Och, och Det är något man kallar för word of mouth, eller mun till mun. Mm. Så Man sprider det den vägen. Och Så har vi ju liksom alltid gjort. på något mm. sätt. något Så det här är inget nytt överhuvudtaget. Sen har vi andra kanaler och andra sätt att göra det på idag. Men det, det finns inte en enda person på en enda föreläsning jag har varit på som jag har ställt frågan, finns det, någon, finns det någonting som är bättre än att någon annan, din kund eller någon som känner dig rekommenderar dig till en potentiell ny kund. Det finns ju inte. Nej. Det existerar liksom. Men nu kommer hela catchen. Liksom mm. Hur många bolag har en strategi för referensförsäljning? Har en strategi för ambassadörskap? Vad vi menar med ambassadörskap det är de som någonstans sprider dig utan att de är betalda. Är de betalda, det vill säga att de jobbar på bolaget och de är medarbetare. Men det är ja. andra som, som liksom rekommenderar dig vidare in i andra nätverk, ger dig ja. möjligheter, är öppna för affärer. De är inte betalda, så de kallar vi för ambassadörer. Mm. Men det finns väldigt få som har en strategi för det här. Det finns väldigt få som säger, okej, okay, men vänta nu, hur många, hur många affärer får vi in per år? Och hur, vilka av dem kommer på referens och rekommendation? Det är väldigt få som tittar på det. Och om ens tittar på, vem var det som rekommenderade oss? Mm. När, jag, när man börjar liksom så här syna det här, så här men vänta, det här är ju fundamentet i hur vi människor gör affärer. Det följer vi inte, men däremot följer vi slaviskt hur många likes vi har fått på ja. Twitterpost. men ja, Vad tror du det, tror du det är? Som att, att vi är så, för jag, jag håller med dig och eh, så är det definitivt. Vi är otroligt rädda för att be om referensen. Eh, det är det, och, och det är ju någonting som eh, jag tror att de flesta, alltså en av de största inkomsttapp vi har är att vi ber inte om den där referensen. Då, eller ambassadörskapet för den delen då. Om man mm. kopplar det exempelvis till Linkedin eller vad som helst. Äh, vad, är det, vad tror du bidrar till att vi fegar på den frågan? Då, då? Att, att liksom, någonstans, För det är ju många som har gjort bra jobb. De har nöjda kunder. Äh, för det är, jag, jag tänker att det finns två sidor på det. Du, du kan ju ha kunden som är ja, men du vet wowad till en gräns att de bara holy hell, liksom. de går ut över varenda sociala mediekanal och dö. den där Alex, han har inte bara världens bästa skägg, han är ju trevlig också. Mm. Så här va. Medan... Den är ni fått där? Ah, ah, okay. okay. Ja, liksom, Vi har ju den kategorin som ändå jag skulle säga om man skulle vara lite kritisk i detta då, så skulle jag säga att det är en ganska liten del av befolkningen. Kontra om du skulle ha en, att du har också den här ganska stor andel som är sjukt nöjda. Men de är inte i person människor som basunerar ut saker. Men om du skulle be dem, jag vet ju att ni jobbar mycket med videoreferens och de här bitarna också. Så, mm. Om du skulle ställa frågan till dem. Skulle du vilja vara en, en referens för mig? Alltså, då skulle de gladligen göra det. Men de i sin tur är för blyga för att ta steget. Mm. Varför tror du att den tröskeln är där? Mm. Mm. Jag, jag, tror det är lite, alltså, jag tror att det är lite kulturellt. Jag skulle inte säga så här. Jag, jag, jag ogillar gärna när Ja, jag, jag ogillar att man pratar om så här olika. För att så här, det är att sätta en generellt. Men jag tror att det är lite generellt. är, Om man tittar på amerikanerna, så de delar referrals hela tiden. Frågar varandra hela tiden. Liksom, så här, kan ja. du ge mig det här? Det, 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 det är en del av affärskulturen. Jag har inte riktigt samma affärskultur här på gott och ont. Ja. Det goda är att vi verkligen, om man går i god i Sverige så går man verkligen god för någonting riktigt bra. Men det liksom gör att det blir oftast försäljat. Så precis som du är inne på. jag tror att det en av de faktorerna vi har sett väldigt mycket så handlar det om att få in det i, i tydligt i en process precis som allting annat. Mm. Uh, yeah. jag menar, precis som när du ska gå och träna så är det klokt att du värmer upp. Liksom. Mm. Och det gör, du värmer upp, vad gör du det? Eh, men det gör du före du tränar. Mm. Okej? Okay? Inte efter, utan före. All right? yeah. Precis som att efter du har tränat det är bra om du stretchar. Det betyder inte att alla gör alla de här sakerna, men det finns en sekvens. Yeah. Och det här är någonstans lite samma sak, det här med referensförsäljning. Att få in det som en del, att få in det när du har en nöjd kund. Ställ frågan och det finns ingen timing. De flesta letar efter timing. Det är ungefär som när man ska skaffa barn. Och där ska jag skaffa barn. När timingen för det? När ska jag göra det här? För det är tajming för det. Det finns ingen tajming. Den kommer när den är. Liksom Lita på så. Och det är lite samma sak även här. Att. Här handlar det om att ta det, få in i en process och struktur. Och sen vara duktig på att ställa frågan. Men här måste man ju träna en organisation. Är du en... Liksom en vd eller en grundare för ett bolag eller jobbar med försäljning då är det här kanske lite mer naturligt för dig. Men här ser ju vi att kan du träna din organisation i hur ställer jag den här frågan på ett mer naturligt sätt. Mm. Oj vad mycket nya affärer det kommer. Och det är bara så här. Precis. Det är, bara så här, det är små enkla saker som kan få enorm hävstångseffekt. Ja, och vi ska... Ju, man gör ja, flera saker då. Jag bara hoppas att du som lyssnar på det här nu får med dig de här anteckningarna. då, då. Och, för det är verkligen så. Jag, jag tror att vi underskattar eh, liksom hur många det är som verkligen vill ställa upp. Och, och jag menar, Har du gjort ett bra jobb och du bara också vågar ställa den frågan. Så, så kommer du bli överraskad av hur många det är som vill jättegärna säga någonting. För annars lägger du det i händerna på den här pyttelilla procenten där ute som är action takers. Och kommer komma till dig och säga, får jag vara referens i en video till dig? Ja, jo tjena. Det kommer väl... Alltså. Det är en ganska lång sträcka då, då jämfört med om du faktiskt bara tar dig Ja, till... Ja. Får jag flika, får jag flika in det på Michelle? För det finns faktiskt en gammal så här, jag tror att det var från Forrester. Jag minns inte exakt, så ta mig på orden nu. Men undersökningsinstitut, det finns Edelman, det finns Forrester, det finns fler. Jag tror att det var från Forrester. Då var det så att det var 87% utav Liksom nöjda kunder, många nöjda kunder vill rekommendera sin leverantör. Wow. En endast 7 får frågan. Så precis som du säger, det finns oftast ett väldigt stort gap. 87-7. Man tittade då i en undersökning, vi behöver inte gå in i detaljer detaljerade den, men poängen du är inne på, vill jag ändå någonstans bekräfta liksom. Att mm. Det är väldigt många nöjda kunder som, som gärna får frågan. Ja. Men, men, de, men det är ingen som ställer den. Det, en det ännu viktigare då, där vi kulturellt inte tar initiativ. För jag, jag tycker ändå att den ska inte underskattas. Jag tycker det var bra att du tog upp det, för det är skillnad. Det är jätteskillnad på att göra affärer bara i Sverige och Danmark. Alltså där man har en helt annan, vad ska man säga? Man brukar säga att Danmark affärskulturellt är Skandinaviens Tyskland. Eh, och, och man är liksom på tårna på ett helt annat sätt och mer rak. Eh, och, och så att... Eh, ja, nej, men du som lyssnar på detta, jag hoppas verkligen att du tar till dig det. Och det är ju helt galna siffror. Det är ju helt galna siffror. Faktiskt, för det handlar inte om det är 87 eller 77 eller 67. Det, det handlar ju om att det är en enorm differens där. Som det gäller att ta hänsyn till då. Ja. Eh, men sen är det ju också det, tillbaka till det här hur viktigt det är med att alltså, Vem säljer dina tjänster bäst? Ja men det gör ju dina ambassadörer. Det är ju, och, och vad är det det bygger på? Jo men det är ju i grund och botten att vi får, vi, vi har, om det är någon med, som vi har högt förtroende till eh, eller som vi upplever är neutrala i en fråga som, eh, som rekommenderar någonting då, då, då katapultar man ju hela den vad ska man säga, känslan av tillit och, och liksom förtroende till en helt annan nivå. Det är ju på ett sätt det vi gör med influencer marketing också. Mm. I grund och botten, Alltså det är en människa som många ser upp till. eller många, liksom så. Här. För det är klart att om Charlotte Kalla dyker upp och säger att den här tandborsten ska du ha för det är skitbra. Eller om jag står där som en idiot, och liksom, folk kommer ju tänka i ena änden. Oh, om hon gör det, då ska jag också ha den. Och i andra änden kommer tänka, vad är det för krullbagge Hur hand Och det är ju någonstans en kraft i det. Jag, jag kallar ju det för 3D -parts, eh, kommunikation eh, Det är en del i, i när jag pratar story-selling så har jag ett helt kapitel kring det där. Därför att det är så enormt starkt. Och det tycker jag ni gör så vansinnigt jävla bra. Jag älskar att ni har liksom nischat er på det och jag hoppas att varenda person som hör detta eh, tar och kollar upp hur, eh, hur Top of Heart jobbar med det här. Det, det, jag tycker ni har satt fingret på någonting som är mycket, mycket, mycket viktigt. Kul att du säger det. Och jag, jag, jag kan flika, får jag flika in där ja. på, på, på det, att liksom, precis som du säger, och det är därför vi har en liksom in produktion egentligen. En, en hel egentligen, eh, produktion vad det gäller just testamonias och kundcase. Så vi, ja. det finns ju många som gör film idag, vilket är fantastiskt. Och, och sådär. Men vi har ju kommit ifrån liksom sidan, många har ju en produktion, det vill säga produktionsavdelning som är väldigt kreativa och, sådär, ja. och sen kan göra film. Ja. Vi kommer ju från affärssidan. Det, vill säga att vi, det, och det gör också att kunderna uppskattar, för vi förstår deras affär. Och Sen ja. har vi liksom den, den kreativa höjden i produktionen. Men Vi har ju nischat oss just på kundcase och testimonias och gjort över 500 eller snart 600 produktioner. Mm. Och Varför har vi gjort det och gjort det framgångsrikt? Jo, det är precis på samma temat. Här. Vi har hittat våra ambassadörer, de som vill referera oss. Ja. Nyttja dem, inte utnyttja, men nyttja dem både i marknadsföringen för att ja. liksom skapa awareness och consideration hela vägen in i den tunneln oavsett hur man jobbar med sin produkt eller tjänst. Men sen, här kommer liksom twisten. Det vi jobbar väldigt mycket med det är att få in den i cellprocessen. Jobba med cellorganisationen från behovsanalys hela vägen in, in i mål. Hur jobbar man med det för att stärka förtroendet? Och precis som du är inne på. Har man fått någon som har kommit från sidan och sagt att du borde ta kontakt med Michel. Liksom. Mm. Han är ju en på XYZ. Mm. Du vet att 50 eller kanske 70, ibland 90 procent av affären är många gånger klar. Ja. Och vad beror... Beroende... Ja, det är väl det som är skillnaden mellan om och när. Ja. Som du var inne på. Ah, ja, nej, och, och jag, jag vill bara säga det så här, just, just vad, vad som finns då. Det är som vi brukar prata ganska mycket om, att ta förtroende. Och så sätter du det högst upp här och så har du liksom två delar. För att skapa förtroende krävs två delar. Det ena är ju karaktär. Ja. Det vill säga, din karaktär. Det vill säga att när du möter en person så måste jag känna att du vill mig väl. Ja. Om du inte vill mig väl, då kommer jag känna det. Och då kommer det inte jag vara lika mottagligt till det du kommer säga. Så nummer ett, är det viktigaste vi i mellanmänskliga relationer har, förutom att du är ett hot. Men det, det tar ju bara några sekunder innan vi har konstaterat om du är det eller inte. Men det nästa är att du vill mig väl. Det vill säga att du är duktig på att ställa frågor, du är intresserad, du är nyfiken. Alla de här sakerna. Och det spelar ingen roll om du dejtar, eller om du vill göra affär, eller om du vill skapa en ny kompis. Grund fundamentet är samma i alla relationer. Men sen, du har ju en parameter till och det är ju kompetens. Så då, Du har liksom karaktär och sen har kompetens. Det vill säga, att du måste veta mer. Och Saknas någon av de här, det vill säga, att du har en bra karaktär. Det vill säga, att du, du, du är jättesprudlande energisk och har engagemang. Men du kan ingenting. Då kommer inte heller bli färre. För när du börjar stre liksom, stresstesta den här säljaren eller personen framför dig och, och den inte vet någonting och kanske då svara lite avvikande eller du vet, börjar liksom, ja. Ja, börja ta avvägar. Då blir man rätt restriktiv. Samma sak åt andra hållet. att Personen vet extremt mycket, men man känner liksom att personen bara är ute efter mina pengar. eller bara ja. ute efter det här, Då blir man restriktiv. Så det här är liksom fundamentet. och Det är någonstans att, det är viktigt att förstå det fundamentet. för Det är hela fundamentet i hur, hur, hur affärer kan gå så mycket snabbare. Och Då menar jag så här. De personerna ni har i de hos, det vill säga era ambassadörer. Ta hand om dem lite extra. De är inte ens betalda. Och ändå så verkar de för er. Mm. Det är det som att, jag liksom är... Hela... Det är sån urkraft i detta. Och det eh, Ja, jag tänker vi ska bara fånga. Du pratar om det här med karaktär och kompetens. Det här är en tror jag extremt vanligt, framförallt i säljyrket. Eh, att det ofta kan vara dena eller det andra. då då. Och det är, är du säljare och du lyssnar på det här nu, ta till dig den biten ordentligt. Därför att eh, vi, vi blir aldrig färdiga med arbetet i båda spår. Och det är otroligt viktigt att ha det mindsetet bara. Så att eh, Jobba på de här två delarna och ha någon som du kan liksom få feedback på. Eller av. Eh, I de här två spåren så tror jag det kommer att liksom accelerera din försäljning oavsevärt då. då. Eh, nej men det, det är otroligt intressant för återigen, jag menar det här med eh, hur, vi, hur vi idag förmedlar förtroendekapital. Det tror jag kommer vara direkt avgörande eh, för framtiden och framtidens försäljning överlag. Då. Eh, för det är ju det vi gör återigen med starkt ambassadörskap. Jag menar eh, Någonting som om vi tittar på ett par av de största varumärkena i världen som lever på detta. Men vi behöver inte gå längre än till Apple. Herregud, jag menar det, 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 det är ju en kult. Mm. <laughs> och, det är det. Ja, men det är ju det va. Och, och det, och det ju, har ju noll med logik att göra många gånger. utan När man ser sådana saker så, bör, så kan man också se lite vad man har lyckats göra. Då, då. och man har skapat de här ambassadörerna, man levererar någonting bra men du har också lyckats ta vara på ambassadörskapet. Fått in det i sammanhang som makes sense för din breda målgrupp och därmed så har du liksom en säljkanal som är helt otrolig då. Så att, eh, ja men, blytungt, jag, jag, jag kan vara kvar där i evigheter. Jag tänker att innan vi, jag släpper iväg dig Alex här, så, så tänker jag också att eh, en annan sak som du är otroligt duktig på, tycker jag, är att eh, fylla event. Och Det vet jag är en enorm eh, utmaning för många som funderar på att göra det och så vidare. Eh, om vi, innan vi kommer till eventet, vad är de klassiska misstagen man gör när man ska planera? Vad har du lärt dig? Liksom? Eh, för för att vänta. Ja, jag har kört Referse A Summit två år i rad nu. Då. Ja. Eh, och. Och eh, vi hade ju plus, plus 600 pers egentligen båda gångerna. Eh, ja. Vilket har varit liksom en, en jätteutmaning. Alltså det är det. Alltså, man tror så här, åh, det låter så här coolt och, och, och liksom det. Men man förstår inte bakom kulisserna hur mycket man har fått liksom vara tvungen att eh, arbeta för att få det här att fungera. Liksom. Eh, så, så det är lång planering. Det kräver lång planering och sen så så, så tror jag också att, så här, att ska man göra det igen och igen eller ska man ha det som en one-off eller bara en en där Man måste tänka till på det. Och sen så tror jag så här. Att det, även om man tänker sig att det är marknadsföringsmässigt att man marknadsför det. Och vi hade inga större, det ska man, det ska man vara, vara medveten om, att vi hade inga inga dragplåster. Vi liksom. är ingen så här cool namn Utan vi, vi var vi eh, med oss. Så att vi var ju tvungna att sälja väldigt mycket. så man, ska, man ska, man, man får inte tro att allting marknadsförs, utan bakom kulisserna så säljs det mycket. Du och jag pratade om det innan vi körde igång mm. recordingen här också. Att Just det. Man är tvungen att sälja in. Liksom. Mm. För, för folks, alltså Det finns så mycket event, det finns så mycket liksom, mm. liksom det här där ute. som man behöver liksom bara på och, och vara enträgen. Den, den tycker jag vi, <här> du som lyssnar på det här, ta med dig den. Alltså, för jag tror att det där är någonting som många eller jag är helt säker på att det är den biten de flesta förbiser faktiskt. Det är att de sätter upp ett event, de kör och sen finns det ingen motor bakom det. Men, men för att gå tillbaka till det Alex pratade om här, som vi pratade om innan vi satte igång, så pratade vi bland annat om Tony Robbins. Och han har ju en armé med staff som mm. säljer de här eventen. Det räcker inte bara. Att äh, ha ett grymt namn menar jag. Det, det, då hade det ju räckt att jag bara dök upp. <laughs> jag <laughs> kunde inte hålla mig. Det är... jag var tvunget att spåra någonstans. Det är klart. Uh, Nej, men den, så är det den, den, den är grym. Och vad, när ni levererar de här då. då för jag, jag har hört väldigt bra feedback ska du veta. Uh, en av de eventen som jag har hört mest gott om. Om jag säger så. så det Vad roligt. Verkligen ta med dig till dig och kollegorna. Mm. Ehm, och sen till alla som undrar. Ja, jag fick en bra swish innan. Det här mm. <laughs> ja, ehm, nej, jag bara skojar. Wow. det är swish Ja, exakt. Skämt åsido, ni får otroligt bra feedback. Mm. Va, vad skulle du säga? För då är det ju förarbetet ni gör jäkligt ja. Vad gör ni under eventet som gör att eventet blir så uppskattat? Till den. Ja, Det här eventet är ju medarrangerat mellan Top of Heart och Advisor Partner och, och jag och Jonas Olsson som pratade på det här eventet. Vi är ju vi är väldigt pragmatiska och väldigt sådär. Det vi gillar, alltså det finns inspirationsevent och det är ju fantastiskt. Inspirationsevent fylls i sitt syfte. Eh, vi försöker ju båda ha självklart till viss del inspiration men också mer konkret. Det är så så att man får med sig en konkret plan så tydligt som möjligt. För det är många gånger man, man kommer, man blir inspirerad, man får högtflygande högt flygande strategier och det är rätt coola saker. Och vet så här. Men, men det är inte där som det får att hända. Så det jag tror jag vi har lyckats med det är att vi får ner det på en ganska basic nivå. För det här är ganska basic. Man, och håller man det för högtflygande därför att man ska tycka att det ska vara coolt. Det är liksom inte, vi vill att folk ska kunna komma därifrån. Och ett, förstå ämnet. Två, mm. kunna göra någonting och tre, ha en plan med sig. Och det tror jag att vi har lyckats med, vilket har gjort att det här blivit väldigt uppskattat. Eh, de de, de eventen vi har haft nu. Så det ska jag säga. Riktigt bra Riktigt bra tips. Um, en sista grej där Alex. Jag, jag tror att vi kan prata otroligt mycket när det kommer till sälj. Nu har vi hållit oss en hel del till referral sälj. Mm. Och, och, och lite till eventen här nu då. Och Det är mycket guldkorn här att plocka. Um, om någon nu tänker så här, yes, snart är det jul och uh, vi ska liksom börja förkovra oss i lite bra grejer. Um, vilka renböcker anser du att man bör investera i om man vill accelerera sin försäljning 2024? Oj! <laughs> ja, den, den, den får jag ta på uppstuds alltså. All right. Just ja. försäljning också. Ja men okej, okay. försäljning, business så breddar vi det lite då. då. Men, men, ja, du Jag måste nästan fuska och tänka. men när jag ska rycka någon bok som jag tycker är jäkligt bra. Men den här kan jag nog... bakåt. Jag rycker. Ja, den här tycker jag är jäkligt bra. Den här har jag läst både en och två gånger. Eh... Jag har läst den både på svenska och på engelska. Men Möts aldrig halvvägs. Den tycker jag var med, med Chris Voss. Mm. För förhandling, alltså. Jag tror, och, och jag rycker upp den boken. Det är jag den jag får stanna vid. Ja, det är det, jag har läst uh, mycket genom åren. Är det ja. den, Never Split the Difference? Eller? Ja, Never Split the Difference heter själva liksom yeah. boken. Originaltiteln. Jag läste den förut och sen köpte jag den svenska varianten också. Jag ja, vill vi bara flika in där du mm. har ja, grym engelska, köp den på svenska. För den är, den är ja. ganska avancerad engelska i boken. Bara så att, ja. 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 nej men, och, och den tycker jag är, är väldigt bra. För det tycker jag tycker att, liksom, och det där, jag gillar, jag gillar böcker som inte bara har med ämnet, bara försäljningen att göra. Utan när det liksom korsar in i andra ämnen i livet. Som förhandling, jag menar, ja, man måste ju förhandla med sig själv dagligdags. Liksom. Eh, Ska jag kriva upp när, när, när klockan ringer på morgonen? Ska jag ska leka och snosa? Till, ska jag ställa fram träningsskorna jag dra ut och kutar? Eh, hur ska jag få ungarna att borsta tänderna? Alltså det, det, det sker förhandlingar hela tiden. så att Den här boken tycker jag är applicerbar både liksom i, i, i affärslivet men också lika mycket lika mycket privat. så att Den har gett mig liksom, eh, helhet. så Den tycker jag är en fantastiskt bra eh, bok att, att eh, köra på. Just det. Den får, den får jag skicka med. Ja, nummer ett. Möts aldrig halvvägs eller never split the difference. Uh, Grimbo. Yes, nummer två. Du vill ha nummer två också? Uh, mm. har... ah, det gör mig svårt alltså. Jag har ju läst... Uh, Måste ju vara lite... Um, jag har... Ja I men okej. Okay. Den läste jag... Ja I men den här, den är bra. Men det, det är som alla amerikanska böcker. Den är ja. heter Creating Superfans” med Brittany Hodak. Um, den den jag... gillar jag. Vad sa du? Den har jag inte läst. Du får gärna uh, Superfans” med, med uh, Britney Hodak. Här handlar det väldigt mycket om superfans. Det är egentligen motsvarande liksom, ambassadörer och ambassadörsplan. Bygger ja. man det utifrån det perspektivet. Hon har många goda exempel. Ja. Uh, mycket bra strategier också med i den här boken som jag har fått. Uh, Inspiration också. Mm. Eh, så den, den, den kan jag absolut ta med. Mer, mer kopplat till vad det är man gör med de här superfansen och hur man konverterar dem till ytterligare försäljning. Mer word of mouth också. Så den, den är en, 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 en toppenbok. Har jag någon tredje då? Du bad mig om en... Ska... Jag har ju inte alla böcker Hur många böcker som helst. Mm. Eh, men, men vet du vad jag, jag kan ta en bok som egentligen inte är en säljbok. Mm. Love it. kör och Av en eh, författare som jag känner personligen som jag faktiskt kan, kan, kan ta upp som jag tycker är jättebra. Det är Desirée Rova. Maria Appelqvist och Desirée Rova har skrivit den Men Desirée Rova känner jag mycket, mycket väl. Mm. Det här är de mänskliga behoven. Det här tycker jag kan vara intressant om du vill själv reflektera Både reflektera utifrån dig som eh, säljare eller liksom entreprenör. Det vill säga vad är det som triggar dig? Och, och nu pratar vi grundbehov. Vi pratar inte om liksom de här olika färgerna och lite vad du dras till, utan behoven. Mm. Och då finns det sex stycken grundbehov vi människor har. Och Just. i rangordning hur liksom starka de här är och hur de påverkar dig. Mm. Den är jätteintressant att förstå sig själv först, Just. kontra din partner. Men nu kommer jag att twisten som jag har fått mycket användning för, det är när jag hör hur mina kunder pratar så kan jag förstå vilka grundbehov, och då har man två stycken av de här sex grundbehoven. Det kan vara, liksom bara några exempel, utveckling, variation, bidrag, signifikans och så vidare. Det finns sex stycken sådana. De ligger i en viss ordning. Och när du hör en kund prata så kan du förstå vilka behov som ligger först. Och när du förstår det, då kommer du kunna förstå kunden snabbare. Och du kommer kunna bygga förtroende snabbare. Så den här boken det är väldigt konkret också. Till skillnad för många amerikanska. Ja. Faktiskt, som vi var inne på. Det. Det, här är, det här är pang på. Där liksom, kladd, kladdar man inte omkring. Utan mm. sen bara fyller ut två, tre hundra sidor till för att man har betalt. Mm. Utan här är det verkligen konkret. Så den gillar jag extra mycket. Ja, men coolt. Den får vi, ta och, uh, den får vi definitivt ta och kolla upp. Uh, ja, men världsklass min vän. Uh, tiden går fort när man har roligt. Vi har fått massor av bra uh, tips och råd här. Och eh, jag kommer lägga in länkar till eh, dina olika kanaler så att man kan följa dig också i, i eh, Programbeskrivningen, herregud, ni fattar ju. Och eh, någonting säger man, som jag har sagt i några stycken. Vi kommer förmodligen köra en rond på i podden här eh, som det ser ut. Så att, ja eh, men riktigt, riktigt bra. Eh, Alex, stort, stort tack för att du var med här, tog dig tid. Och eh, som vanligt, jag önskar dig all lycka på marknaden och vi kommer se snart. Jag kommer till Stockholm så att eh, det yes, yes. får vi bra att ses. Eh, jag att Jag fick vara med och för er som lyssnar också. Riktigt, riktigt bra. Och glöm inte, du som lyssnar, glöm inte att gå in på vimentis.se eller connecta med mig på LinkedIn. Så ska du få ett webbinar också där jag ger dig nycklarna till hur du tar dig över mentala säljspärrar. Så du kan sätta fart med allt som du bland annat har fått med dig av eh, Alex här idag. Så med de orden sagt, ha det bäst nu allihopa så hörs vi snart igen. Ciao ciao!